Hej och välkomna till Kodsnack. I det här avsnittet så har jag, Fredrik, gjort en liten specialare och gett mig ut i verkligheten. Jag har tagit mig ett snack med Jonas Arvidsson som är medgrundare och vd på Parakey. Ett nystartat litet företag här i Göteborg som pysslar med smarta passerlösningar. Jag tycker att det blev en väldigt intressant diskussion. Inte bara om att koda som vanligt utan också om att starta och driva egna företag. Och naturligtvis en hel del om den åtminstone för mig ganska ovana tanken att inte bara skriva kod utan dessutom pyssla med hårdvara på samma gång och försöka få även det att fungera. Så jag hoppas ni ska gilla det. Lämna gärna en recension på iTunes eller skriv på Kodsnack på Twitter eller direkt till mig Bjurman på Twitter vad ni tycker och tänker. Både om våra vanliga avsnitt och sådana här specialare. Håll till godo. Erik som sitter här, har vi en till Erik där, men vi kallar honom för Frank. Det är jobbigt att det blir en namnsversion jämt. Ja, precis. Och det var det så här. Men hur ska vi prototypa elektroniken och casingen då? Nej, men jag bygger en CNC-fräs. Så han har det hemma. Det är skönt att ha folk som säger sådana saker. Ja, så vi kommer en batch av en ny elektronik som vi ska... Oh. Utveckla helt enkelt nya sådana här, nya hårdvaror. Så han är faktiskt hemma och fräser ut nya kort för att testa dem. Här ser du till exempel, fräser ut på bara en liten kil där. Och här testar vi realtidsklockor och sånt här. Så det kommer några sådana här. Ja. Och ska testa de där kretsarna. Så det är ju grymt. Ja. Nej, men liksom, det är en lite annan grej man kommer in någonstans där folk faktiskt pysslar med hårdvara också. Ja, det ligger andra grejer på skrivborden om man säger. Nej, men det är roligt. Alltså, det är Frank, han tycker det är kul också. Så att eller det tycker vi alla. Så han har ju typ hobbyverksamhet på... Fast betalt då. Ja, om jag läste det på hemsidan. För då var han det så att han har en egen verkstad hemma. Ja, han har verkligen. Tänkte, ja, han har en egen verkstad hemma. De skojar inte alltså. Han har ett helt rum är fyllt med oscilloskop och allting sådana här. Så men den här fick han ta hit. För nu har vi kört lite tester. Ja. Långa loppet. Så. Nej, så det är riktigt häftigt. Och så molnbit och så har vi främst Erik där. Och så är det även då Marcus. Och så är vi kör väldigt mycket app tillsammans då. Ja. Så vi har gjort allting. Ja, och det är ju häftigt bara det. Ja. Man gör alla bitar. Ja. Men det känns som man börjar tänka själv så här. Man ska göra så här, ja men en app det är ju liksom en grej i sig. Och så en molngrej. Ja, det blir ganska mycket mer helt plötsligt. Ja. Så, ja, ni har hårdvara också. Ja, men det roliga var att ingen av oss hade ju... Vi gick med i startup-campet 2014. Ja, var det som var? Ja, som var på Chalmers. Ja. Vi hade ju aldrig hållit på med moln eller appar. Vi är ju embedded som gör så här mjukvara till hårdvara. Så att jag höll på med självkörande bilar och sånt innan på Volvo. Ja, just det. Du såg att det var... Ja. Du och finns det en till? Att ja, Marcus här. Alla var på Volvo innan. Ja, men tydligt spår. Så. Ja, så det... De är lite hårdvaru håller redan från början kanske. Ja, precis. Så det vi gjorde var helt enkelt då vi sa upp oss och drog igång något eget. Och så lärde vi oss att koda appar. Vi kan ju koda diverse innan så det var inte så svårt. Men det var ju riktigt... Nej, men det... Så vi blev lite frälst där och håller på med blåtand. Det är riktigt roligt. Men var det liksom där startup-campet det började med? Eller var... Ja, alltså det som var ju att... Vi satt lite på fritiden och gjorde ett hemmaautomationssystem från scratch. Mm. Vi gjorde dimra lampor och så via blåtan. Och så var det att när man kommer in i de olika rummen så skulle de tändas och släckas och sånt där. Mm, vad fina grejer. Ja, men så vi sökte in med den idén då helt enkelt till det här startup-camp. Vad var upplägget på själva camp? Campet är, kom hit med en idé. Det kan vara på papper, du kan ha en prototyp. Under 10 veckors tid lär dig att göra en produkt. Så vi hade ju ingen aning om någonting med hur man gör en produkt. Nej. Vi behöver hjälp. Vi sökte in. Kom in med den idén. Men sen så ringde vi och sa att vi skiter i den. Vi har en annan. Ja. så det var det helt enkelt. Det var Marcus som var så fruktansvärt sur för att han var tvungen att vara hemma och ta ut flextid för att släppa in en hantverkare. Ja. Och då tänker jag så här, okej. Men det kan man ju lösa. Ja, så kan det vara. Ja, precis. Och så professionell mobil passagelösning fanns inte. Så då sa det är ganska, det har man inte riktigt räknat med. Eller ingen elegant lösning. Nej, just det. Ingen, och då tänkte vi, men
det gör vi. Vi kikar på det. Det finns ju för hemmet de här, när man styr med elmotorer och sånt, helt enkelt. Det sitter en sån på dörren där. Den vita. Ja, precis. Från en helt enkelt, behöver inte säga vilka de är. Nej. Men de får nog jobba lite på snabbheten. Så där poppar upp väldigt mycket. Men det är inte någon på den professionella nivån. Nej. Det finns ju några som håller på med det. Men vi vill göra på ett annorlunda sätt. Vi vill göra passager eller vad som heter. Så, som en tjänst. Så istället för SaaS då, så kör vi ass. Så access as a service istället för software as a service. Det är underbart. Jag tror inte det finns det uttrycket innan, så jag tänkte att det kör vi. Du känner att det kommer fastna ganska snabbt i alla fall, bara så folk vill eller inte. Vi håller på med ass. Ja. Så det gör vi då. Vi vann det campet. Fick lite pengar för att dra igång. Det är ju då en konvertibelt lån som går över i aktier då. Efter en viss. Och det fick vi här från Challenge Innovation. Och en resa till Silicon Valley. Ja, nice. Så det var riktigt roligt. Mycket insikt i det här campet. För det var när vi kom dit så bara, kolla, vi har den bästa produkten. Och här på papper, vi ska börja bygga nu. Mm. Redan efter första veckan. Ja, visst. Men vi hade lite fel där då. För vi hade inte gjort något så här. Vill kunder ha den? Klart. Ja, just det. Klart. Alltså, vi ser här. Alla kommer förstå själva. Alla kommer förstå. Ja. Så vi fick ju lära oss den hårda vägen där då, eller lära oss ganska snabbt hur man skulle göra, och den här lean start-processen nu ska vara kunddrivet istället. En kunddriven produkt. Så vad gjorde ni då? Gav ni er ut och leta upp folk som liksom lämpliga kunder? Eller? Ja, först så var det användare, så tänkte vi, kan användarna tänka sig att använda sin mobiltelefon? Till passager eller till köpa biljetter eller någonting. Ja. Mm. Så där litar man på det och borde göra lätt och sådana grejer. Ja, precis. Och sen då så gick vi till potentiella kunder och frågade, är det jobbigt att hantera nyckelkort och brickor eller vill ni vara moderna och sånt där. Och det visar att det finns ganska bra potential för att göra någonting här. Men sen så är ju många så här, men brickor fungerar tillräckligt bra fast i framtiden. Och så funderar de lite och så spinner de vidare. Jag ska inte avslöja all feedback och idéer som de genererar, för det är lite det som vi kommer spinna vidare på. Jag kan tänka mig att folk liksom, tankarna går iväg ganska snabbt när man har börjat fundera på det. Då börjar man se saker som... Visst, då ser man någonting helt annat. Så på de sista två veckorna så byggde vi... Vi har en trälåda som står här borta. Ja, den såg jag, den var fin. Ja, och det här är en trälåda som då ska illustrera en dörr. Och nu är den låst faktiskt, lite halvlåst. Och då byggde vi en hårdvara baserad på blåtand. iBeacon och en molntjänst och en app. Och så kunde vi skicka då digitala nycklar till appen och öppna den här. Och det är på de två, vi byggde det ungefär på 2 veckor samtidigt som vi jobbade fulltid på Volvo. Ja. Samtidigt som vi då lärde oss att göra appar. Så att vår första app var en, man kunde logga in via Facebook. Det var en liten hemsida med en molntjänst och en app som kommunicerar här emellan. Det var vår första app. Hello world. Ja. Verkligen hela världen också. Ja. Så den här är lite rolig då. Då är det att när man kom nära den så börjar den här knappen lysa, och trycker man på den så öppnar sig lådan och man har passage, och så blir det ett litet guldskimmer i också. Ja. Hade ni loggan, är någon fågel klar från början också? Ja, den hittar vi på. Ja, den hittar vi på längs med vägen där. Ja. Så, och den här då är utfräst i den där CNC-fräsen som man byggde. Allt passar ihop så här. Ja, visst. Så, och det var ni hela gänget här från början också. Amen, ja, så det var vi. Vi har känt varandra sedan Chalmers-tiden. Så det är riktigt trevligt. Så nu har vi
Kampet var slut på sommaren 2014 och så sov vi på oss och helt enkelt på direkten tror jag. Ja, vi fick ju lite löften att kunna konsulta för bolag, för det är pengar för vårt bolag. Ja, det känns ju bra. Ja. Men för att kunna börja vara vår egen grej och köra mer eller mindre fulltid sen dess då. Ja, det är ju riktigt häftigt att kunna gå över så snabbt också. Ja, eller vad ska man säga? Vi har gått fulltid på båda jobben kanske det var. När jag konsultade så var det en 30-40 timmar där plus att det var 30-40 timmar. Ja, just det. Då är man tillbaka på det där heltidsjobb och ja, precis. Det man brinner för. Ja. Så, nej men det är riktigt häftigt. Är det. Så nu händer det grejer nu i år här. Ja. Det är helt, vi kör ju pilotinstallationer och testar så som här på Chalmers Innovation och några andra pilotkunder och app på App Store och sådant. Ja, det fick jag ju demat nu när jag kom hit. Hela vägen in så var det öppning med via appen. Och det funkade varenda gång, snabbt också. Ja, och då körde vi en långsam version av den också. Ja, just det. Det är som man utvecklar någonting själv som alltid den här skräpiga testversionen på. Ja, men precis. Det är så här 1,2 sekunder så här, ja men det är ganska fort tänker vi så här, men det är lightning speed när du testat det till sånt, till exempel det hemautomationslåset från en av en amerikansk utvecklare kan ta så här 20 sekunder öppnar. De har ju somnat innan. Ja, visst. Men bygger de på mycket liksom äldre teknik då? Det var... De kör ju Bluetooth också. Vi har gjort en finurlig lösning för att kunna slippa molnbiten när du väl har fått nyckeln. Aha. Så att vi slipper ju ta en väg via molnet innan öppningen. Ja, om vi vill. Vi kan ju ställa att den ska ta en vända i olika säkerhetsnivåer. Ja, extra säkerhet. Ja. Om man verkligen vill. Ja, just det. Precis. Ja, det är... För sånt gör ju sådär extremt mycket. Man kan ha en lösning, men det här är jättebra tekniskt, men det tar för lång tid när man väl ska göra det. Det kan ju knäcka hela grejen. Ja, alltså först tog det så här, det tar 2 sekunder, det här är väl fort. Ja. Men ja, det var fort hos vissa testpersoner, men inte här på kontoren, för här går man igenom dörrarna så ofta. Ja, så då var det, men det här tar en evighet, det kände ju de. Trots att det tar längre tid att trycka in... koden på knappsatsen nere, så tar det längre tid än när man öppnar mobilen, men det känns som att det tar längre tid när man står och väntar på någonting. Ja, men det är alltså det är en beacon man kommer i närheten. Ja, först. Precis, det är en blåtandsgrej och det är ingen hemlighet hur själva pucken funkar, inte där det hemliga, utan det är snarare algoritmerna bakom. Och så att det vi har gjort är att vi helt enkelt har en iBeacon som också pendlar med att vara en peripheral. Så att den ligger och pendlar i en viss frekvens där som vi har hittat är ganska optimal. För att då spara in ett blåtandschip till exempel och kunna så som iOS funkar, så är det att i bakgrunden kan jag upptäcka beacons. Men för att hitta till exempel en peripheral som är en peripheral och iBeacon som står ute samtidigt, där blir det problem. Men om man stänger av och på så går det lite bättre. Och vad är liksom poängen att den ska synas som en peripheral? Eller att alltså, vi kommunicerar ju med pucken och säger öppna. Precis så som hemma. Att ja, det är klart. Ja. Just det, för en beacon är bara passiv. Precis, den är bara passiv. Så att vi kommunicerar ju helt enkelt med det. Och det är samma lösning som hemautomationslåsen har. Och det är inte där det svåra, utan det är snarare det var ett proof of concept som var i lådan där till exempel. Att se, det fungerade. Nu ska vi bygga vidare. Och där blir en helt annan grej. Ja, jag kan tänka mig det. Det måste ha dykt upp ganska mycket sådana här. Ja. Man kunde ju tro att iOS till exempel hade en klocka som, men nu kan vi ju inte ställa om den här klockan, att det är liksom since 1970. Ja, det är pålitligt. Ja, nej, så var det inte. Så där får man göra lite finurliga saker också. Ja. Och vi trodde att det var bombsäkert, men klart. Det kunde man ju tänka sig. Ja. Men, nej, men det finns ju så mycket så oväntade buggar med sånt. Ja, det var ju några versioner av macOS då min
min Mac Mini, ja, som står liksom uppkopplad till nätet, kör liksom Apple tidsservrar. Den drog sig så många minuter så att BitTorrent Sync, som vi använder för att synka, ja, för kodsnack våra filer, det liksom slog av då för att nej, klockan är för osynkad. Och där mot liksom, Apples servrar. Ja, alltså det var någonting med tidstjänsten eller NTP-demon eller något som bara inte kollade, och så drog sig klockan sjukt mycket. Det var så här, jag tror att det tog en vecka eller två, så hade liksom dragit en kvart eller något. Det är helt osannolikt. Det låter som en riktigt dålig klocka verkligen. Ja, lite sådär, det borde inte vara en... Ja, men var det några speciella grejer som var så här, oj, det här är, om vi inte hittar en jättesmart lösning på det här, så vad är det, tvärstopp? Alltså, det var ju dels klockan, men det kom ju liksom, oh, herregud, hur ska vi lösa detta? Men det var en ganska enkel lösning när man väl finurlar ut den. Ja. För att, vad händer om någon startar om telefonen till exempel? Vad händer med klockan då? Ja. Vad händer när appen inte fungerar? Alltså när den är suspended? Ja, det finns ju massor med sådana. Ja, det finns massor med sådana. Men sen så är det att det använder upplevelsen. Får det snabbt och responsivt. Det är någonting helt enkelt. Och även säkerhetsnivån. Mm. Hur ska vi se till att och täcka alla de här fallen, att säg om jag inte har nät, jag har inte haft det på ett tag, den här säkerhetsklassningen på dörren, vad är klockan, har startat om sen dess? Ja. Det är så, jättemånga sådana här parametrar, så att få allt det på plats. Att säg om vi ser att någonting, nej men det här är ju någonting bajsing, då sparkar vi ut den här personen som måste logga in igen och uppkoppla mot nätet. Bara den absolut mest spartanska var så i början, men det ska ju aldrig hända. Nej, så, nej men exakt. Så att komma fram med det konceptet där, det var klurigt. Ja. Jag skulle kunna tänka mig att det är en sån där grej som olika kunder kan ha väldigt olika liksom, åsikter om hur det borde vara också. Precis. Så det måste vara en del inställande per kund. Mm. Och det är också det som är lite svårt, för att om man ska säga, nu blir det lite affärsgrej här som vi har lärt oss här. Vi är som sagt tekniker och ingenjörer allihopa. Ja, men alltså, du måste ju ha en affärsmodell som går att skala. Ja. Och då är det så här att när vi ska replikera den här eller gå vidare till nästa kund, så ska det inte vara så mycket handpåläggning. Nej. Så att det tar på marginalerna och man inte kan växa. Så att vi jobbar och har ett första eller kanske ett tredje utkast på hur man ställer in per kund och gör det så smidigt som möjligt. Ja, sånt är jättespännande. Det är ju lätt att man hamnar där, annars blir det liksom hur mycket specialinställningar som helst för varje. Ja, precis. Ja, men det tweakar vi bara lite. Så bara, ja, men så har man anställt sig en säljare i framtiden här. Ja, men vi har ju fyra stycken sådana här kunder. Ja, precis. Så här, hur ska det här gå till? Ja, man vill ju inte... Men det systemet som jag jobbar med, där är det ju... Ja, vi säljer ju schemaläggningsprogram för universitet och sådär. Ja. Det är ju på andra sidan av skalan. Ja. Så det säljer man ju först, och sen här är konsulten som hjälper er att bestämma hur ni vill ha det och ställa in allting. Ja. Där vill man ju inte råka hamna av misstag. Om man nej, men precis. Så det som vi siktar på här är att vi ska bli en underleverantör till befintliga... Ja, förstås. Lite klassiskt så, Assa och Aptus och de här klassiska. De säljer ju bara av sin förlegade hårdvara från 94. Ja. Och har gjort det ett tag där. Och vi ska gå samma väg där, fast med en innovativ produkt istället. Ja. Så tänker vi så att... och då kommer en till, vad ska man säga, relation till den här installatören. Mm. Och ska han konfigurera det här? Ja, visst, och vem gör vad? Ja, och det är ganska komplext. Alltså, ja, men nu ska vi sätta in det på 100 dörrar, let's säga. Och då måste det gå smidigt, och vi vill ju egentligen inte göra någon handpåläggning på det, utan det ska han sköta. Ja, så ni vill att de ska göra så mycket som möjligt av allt sånt? Ja, precis. Vi ska bli experter på mobila passerlösningar. Men inte att installera dem, så att säga. Det kan vi göra, men vi ska inte bli experter på det. Utan nej, det ni ska mer vara där och liksom, när ni får en ny återförsäljare, så är ni där och lär upp dem och så gör de allting sen. Precis. Och då få den
säg en installatörsapp eller hur det nu ser ut i väg, att få det så enkelt som möjligt. Ja, just det. Det kommer också bli en utmaning. Ja. Det är spännande. Ja, det är kul. Jag har hört lite att Axis, som gör nätverkskameror och sånt, de har ju någon sån uppläggsvariant. Att de jobbar ju bara med återförsäljare. Mm. Fast de har lagt sin ribba annorlunda, tror jag, vart avvägningen är. Jag tror till och med att de har så här. Det kan vara så att jag drömmer lite nu, men jag för mig att de har liksom krav på att när Axis-kameror installeras, just för att det är kameror och inställningen är så viktiga, så tror jag att de har krav att det ska vara någon expert från oss. Liksom med. Så att de har ju samma flöde fast olika. Med vid installation? Alltså, ja, en expert från Axis? Ja, jag tror att jag sa att det till och med någon direkt från Axis, men det kan vara så att det är något mellansteg. Mm. Men att det ska inte vara liksom vilken liksom återförsäljare som helst som bara tar en kamera och slänger dit, och så får folk alltid en suddig bild för all framtid. Utan... ja, nej, men vi har ju... Det absolut häftigaste är, om det är så lätt att installera det här, det är ju till befintliga passagesystem att göra dem smarta. För att köpa ett nytt kostar jättemycket, och vi vill ju helt enkelt använda det som finns. Ja. Lite, vad ska man säga, återanvändningstänk där och så. Kablarna är redan dragna. Ja. Allt på plats. Det hade varit riktigt häftigt att kunna, att en vaktmästare säger så, eller fastighetsskötaren, ja, skulle kunna gå in på vår hemsida och köpa det här. Hur många dörrar har vi? Vi är en liten anläggning. Mm. 7 dörrar. Och på en dag kunna sätta upp allting och redan vara igång. Det, ja, det är riktigt häftigt om det kommer. Ja, men det ska vara lite som så här sci-fi techno-thriller. Folk går runt och liksom sätter en liten låda så här, liksom, ja, bara klickar dit och så lysa en lampa och så är det färdigt. Alltså, det är färdigt, ja. Ja, det är en perfekt vision. Så, alltså, ja, nej, men det är riktigt häftigt om man kan komma dit då. Och så sen då bygga ut funktionaliteten. Och vi vill ju... Nycklar, det ska syns som vintage. Ja, det så här, du har nycklar. Ja, det ska vara så här, lite hipster har nycklar. Så här. Ja, det är som LP-skivor och sånt. Ja, precis. Då har LP-butiken och låsmedel. Liksom. Ja, men så det ska... Ja, det tycker jag, vi ska det låter alldeles utmärkt. Nycklar och bli hipster. Så, ja. Så när jag var liten, då hade jag nyckel för att jag var tvungen. Ja, precis. Va? Precis, en handsmidd tysk kvalitetsnyckel. Ja, men precis. När du inte ifrån, eller i och för sig, vi jobbar också givetvis på Apple Watchen här. Och, ja. Men det kanske också blir passé sen. Det blir väl att man öppnar med något helt annat. Ja, man kan ju tänka sig många steg på det där. Men ja, och så gjorde ni någon slags första prototyp på hårdvaran direkt också. Och där köpte ni, eller hur var ni gjorde? Det som vi gjorde var att vi började med en Arduino. Mm. Och jag hade tidigare köpt en Blåtands Shield för att bara kommunicera med Arduino när vi gjorde det där hemautomationssystemet och bara lekte på kvällarna. Mm. Det var ju inte så mycket seriöst där. Så att vi återanvände det plus gjorde en egen Shield då för att styra lite extra funktioner. Då. Och det var i den lådan. Sen tog vi nästa steg och byggde då den här lilla pucken som är som en lite större än en tumme. Ja. Så. Och den är också, alltså, är det standardkomponenter som ni sätter ihop eller liksom beställer ni en, har ni designat hårdvaran? Nej, man får ta helt enkelt så mycket från hyllan som finns, ja, för att snabbt komma igång med någonting. Man ska komma ut med någonting. Skäms du inte över produkten innan du har testat den, så har du gjort för länge. Har du gjort för mycket, ja. Så då är det helt enkelt, körde Arduino där också, men med integrerad blåtand, och vi gjorde en egen kil då helt enkelt där vi styr och kopplar in oss på passagesystemet. Men så det är de som kör här nu då, som kör så här. Men nu tar vi ju steget längre, vi ska ju vara autentifieringskretsar och allting sånt, och lite mer kräm i det, och lite mer framtidssäker. Så, så nu är det lite mer häftig hårdvara som kommer då. Ja, men ni bygger hårdvaran själva? Eller sätter ihop hårdvaran själva? Eller? Ja, vi designar den. Ja. Och sen så använder vi den fräsen för att få ut prototypkort. Ja. Och så, ja, men de här ser bra ut. Och så som vi gjorde här då, att vi gjorde prototypkorten först och sen beställde färdiggjorda PCB-boards från Tyskland. Mm. Och så satte på den här som en kil. Mm. Så då kunde vi snabbt komma ut med någonting och få fram...
35 puckar eller vad man har på det så snabbt. Då var det mer mycket casing som tog lång tid att läsa ut. Jag gick och köpte plexiglas och akrylplast och fräste ut. Ja. Jag kan tänka mig att det är lite så här äventyr och erfarenhet i sig att börja beställa liksom hårdvarukomponenter av andra. Ja, visst. Så nu blir det ännu mer spännande när vi ska få fram en riktig casing med diskuformsprut. Alltså. Ja. Den ska ju vara väderbeständig. Ja, men visst, det blir ju ännu mer så när man gör en sån riktig proffsprodukt. Precis. Och så sen är det, nu har vi gjort 500 av den här. Mm. Det får inte vara något fel. Nej, precis. Det är skönt om de funkar. Ja, så är det så här, vi producerar dem ganska dyrt. Mm. Och så, vi tar någonting i luften. Säg 400 spänn. Ja. Eller 500. Ja, men nu gör vi 500 stycken. Ja, det blir en kvarts miljon. Ja. Ja. Okej, om det skulle vara fel, ja, det kan ju hela bolaget fallera på det. För nu försöker man komma så långt som möjligt på de där få pengarna man har innan man tar en investering. Ja. Och ja, man får inte göra fel. Nej, man ser lite sådana här halvoroliga stunder. Ja, men precis. Så det är därför vi testar var en krets och kom in här och sen skriver allt. Så då är det perfekt att ha en CNC för det. Ja, jag kan tro det. Det hjälper nog rätt mycket. Ja. Spara många sådana här, vänta på leverans av en provgrejer och sånt där. Ja, men du har inte behövt gå på några stora problem med den biten än. Nej, det lär ju komma. Ja, men man är lite rädd för det. Ja, eller i alla fall saker som man måste tackla. Mm. Precis. Ja, för det känns ju som en sån här. Den där första associationen jag fick är lite när man hör om så här hårdvaru projekt på Kickstarter. Alltså, saker blir lätt fördröjda. Ja, och precis. Gå sönder. Jag svär över den här laddsladden jag köpte som skulle vara den finaste i kvaliteten. Ja, ja. Eller man glappar ju efter förstärk. Ja, men det är inte roligt. Jag har beställt en sån här liten adapter, eller port kallar de det, till nya MacBook. Mm-hmm. Men jag känner mig så här lugnt skeptisk. Den får bli vad den blir så här, och den dyker väl upp när den dyker upp. Är det den som är ungefär sizen som är, vad ska man säga, inte så stor med inbyggt batteri också? Nej, utan den som man pluggar in i USB-C-porten så den sitter direkt på sidan på datorn. Mm-hmm. Det är ingen sladd emellan. Så ser den en liten svart. Ja, just den här. Ja, det har man sett. Ja. Så att man får se hur det blir. Min kompis som har jobbat lite med hårdvara och så här beställt saker från Kina och sådär, han sa att ja, men det låter som att de är väldigt optimistiska här i sina tidsplaner. Och så att än har inte dragit ut så mycket på tiden. Ja, men vi var ju kanske lite också optimistiska när vi skulle dra igång hårdvarubiten där. Och bara, ja, men alltså, sommaren, då lär vi i alla fall ha någonting färdigt. Den här sommaren, nu. Ja. Nej, vi drog lite i handbromsen här också. Att nu får vi inte förlasta oss. Ja. Men ja, man har ju sett några failar där. Producerar alldeles för snabbt i Kina och så får någonting i handen. Så bara, vad är det här? Ja, just det. Ja, precis, det var inte här inte som vi ville att det skulle vara. Den här grejen går sönder direkt. Ja. Sånt där. Nej, men det är ganska vettigt. Samtidigt vill man ju gå liksom så fort fram man kan. Ingen blir glad av att man tar det lugnare än. Nej, precis. Man måste ju springa fort. Ja, men exakt. Verkligen, om man är ett startup. Ja, det är ju en del av grejen. Trivs du bra med klockan? Alltså, jag har ju precis fått in WatchOS 2 i den också. Ja. Ja, jag tänkte att den skulle vara märkt inte så mycket mer än timelapse-urtavlorna. Ja, men jag väntar ju med spänning på hösten nu när man släpper det. När till exempel Runkeeper eller de här får tillgång till puls och sånt. Ja, det borde kunna bli hur häftigt som helst. Vi köpte den här snabbt som attan och så satt jag med och börja kika lite och utveckla och så bara, vad får man tillgång till? Ja. Det är ju touchen och skärmen. Precis, grattis! Ja, så är ingen ljud eller surr eller någonting sånt. Här. Nej, okej. Okay. Trivs väldigt bra. Batteriet, jag har alltid halvt batteri när jag går in mig. Jag tänkte att det skulle vara
ta stryk ännu mer, men ja, det kanske är den 38 mm istället för 44. Ja, alltså, det känns som jag har hört mycket, det alla har sagt om batteri som jag har hört är så här, ja, jag har mycket mer kvar än jag trodde. Men det kanske är som du säger, det kanske är 42 mot 38. Jag var ute och tränade i 2 timmar när jag fick den här. Ja. Och träningsverk som dagen efter. Ja. Men mätte puls, allting sånt. Mm. Och fippla, ringde allting så här. Och första dagarna så är det 35% kvar och batteriet. Det är ju grymt. Det var ju aldrig slut. Nej. Nej, de har lyckats rätt bra där. Ja, nej, men verkligen. Och, men du har ringt hem själv. Okay. Nej, jag är inte jag tycker de är väldigt snygga att titta på så där. De är kul att leka med, men jag är liksom inte. Nej, men det finns inget användningsområde riktigt. Nej, men det är inte så. Alltså, ja, men så är det. Jag vet ju att om jag hade en så skulle jag ha den typ hela tiden. Speciellt för liksom det här att få puls och rörelse och så. Ja. Man gillar ju siffror. Jag är lite statistiktok också. Ja, så kollar man hälsa-appen där. Ja, men exakt. Mm. Ja, och så skulle det bli så här, fylla cirklarna och sådana där grejer. Så den jobbar man med. Men det har blivit en liten sån här, att man vill träna mer. Ja, men det är många som har snackat om det också. Ja, nej, men verkligen så, jag hoppas på att det blir fräcka träningsappar här. Ja. Har du kört Zombies Run då? Nej, men jag har hört om det. Ja, det är jag och era zombies. Ja, jag har aldrig med mig någonting när jag springer, så att jag liksom aldrig telefonen med om jag inte måste och sådär. Jag tänker så här, det hade varit så coolt om det började surra så här. Eller någonting, ja, eller någon viss puls eller att det inkorporeras i spelet. Ja, det vore ju klockrent, ja. Ja, nej, men så gamification med hjälp av klockan och puls och sånt där. Det är... Ja, men det där med signal vid pulsen, det hade ju varit grymt. För det hade ju min gamla Garmin-klocka. Mm. Nej, ja, innan pulsbandet la av då. Det var nog mitt eget fel på något sätt, tror jag. Det var nog deras. Men den kunde man ju ställa in så att den, alltså, pep när man så här, kom in i en viss puls eller lämnade en viss puls och sånt. Och det känns som det är ännu bättre att ha liksom, direkt en klocka så. Ja, jag gillar den. Jag tycker ju deras egna deras fitnessapp är ju väldigt spartansk. Men alltså, det är någonting där. Det är kul att se aktiva kalorier och jag gillar att titta på sånt. Ja, precis. Så att jag hoppas på något riktigt bra. Det kommer ju bli den, vilken, det är en app, Hole 19 kanske, för golf, som kommer att analysera svingen varje gång. Det är ju fantastiskt. Ja, så det kan vara riktigt häftigt. Men om man inte så här, håller på med fitness eller sport eller någonting sånt, så vad ska man ha det då? Ja, nej, lite sådär. Det är inte självklart. Eller inte så här... 4000 spänn självklart i alla fall. Nej, ja, eller den 8000. Ja, eller stål. Ja, varian. Precis. Så, jag vet inte varför det blir, om man ska vara ärlig. Utan, safirglas, ja, men repas inte. Ja, ja, men visst. Ja, men alltså, det är ju så. Det är ju så här smyckesgrej också. Det är inte så att man liksom rationaliserar pengarna på det sättet. Nej. Jag kan tänka, om jag väl bestämde för att köpa en, så vet jag inte alls vilken jag skulle landa på. Om det skulle vara sport eller... Vad heter de vanliga? Apple Watch. Det är bara Watch. Ja, just Apple Watch. Ja. Men jag gick på den här för att jag tänkte att nej, om jag har den här så kanske jag tycker att den är mer elegant. Jag tycker den andra är lite snygg. Men jag kanske använder den mer. Ja, ja, men så skulle jag kunna tänka också. Ja. Alltså, om man fastnar för en viss av dem, då är det på något sätt den som det ska vara. Mm. Ja, men precis. Och det är extra roligt när flickvännen som jobbar i klockbutik och säljer Rolex och Breitling. Så hon är inte förtjust i dem. Men det här är ingen klocka. Nej, så, men det finns ju en 200 000 kronors variant. Ja. Det är jättedyr och guld och allting. Ja, nu snackar vi. Nej, det är ingen klocka. Så det var lite kul att se när det var... Kan det vara Breitling och Intel som teamade upp? Eller skulle göra något? Ja, de skulle göra något märkligt. Ja, eller något. Så, här, så det blir lite spännande när det väl kommer en smart klocka i dem. Alltså, vad ska man säga? Kom det inte någon sån där, eller visades det upp någon bild på någon sån där variant som såg jättekonstig ut? Någon sån här som hade en jättestort spänne eller någonting som låg massa saker eller någonting. Alltså, det fanns ju ett väldigt roligt spänne nu som såg med, ja, men titta. Nu kan du ha smartklockan samtidigt som din analoga klocka. Då är det som att du hade smartklocka på undersidan här. Det känns ju alltså, som en snygg lösning. Ja, det är så här, jag vet inte hur... Ja, så här, jag vet inte hur mycket den kommer att sälja. Nej! Ja, så... Nej, men... Fräck, styr musiken med den.
för att man kan. Svarar ibland för att man kan. Men nu har jag vant mig vid den och tycker jag gillar den. Här ser du till exempel att klockan 6 kom ju du. Ja, den hade rätt. Ja, hur fan visste den där? Det är helt fantastiskt. Ja, så surrar den till och så. Så. Ja. Använder du några speciella tredjeparts-appar? Styr och ställ. Ja, det gör jag. Coolt. Och så har de en glans här. Mm. Så att man bara swipar åt sidan så ser man då här där vi är då. Mm. Chalmersplatsen har lagt in som favorit. Linnéplatsen, alltid slut. Chalmersplatsen, alltid fullt. Linnéplatsen. Så det, ja. Och så sen så kör vi helt enkelt Carrot, det vädret. För att jag gillar att bli liksom lite... Har du använt den appen? Nej. Ja, man blir lite småförnedrad varje gång då. Varje gång. Ja, den kallar jag förolämpade. Ja, den förolämpade. Så här. Jag köpte den verkligen för 19 spänn för att bli förolämpad. Ja, men. Ja, så den... Ja, men de gillar verkligen. Ja. Men sen är det lite läckert den här med tidsresa. Ja, det verkar ju fräckt. Att du kan dra fram där då helt enkelt. Ja, det verkar ju jättesmart. Ja, vad händer i framtiden? Och så får du ju synkat med termometer och helt enkelt. Ja, just det, hela väder. Och... Ja, precis. Och det kommer 3D-portrappar att kunna vara med också, va? Ja. Så det här, man har en tredjevårdsglans, antar jag. Alltså, det som har varit... tänker ju helt enkelt att vi ska finnas här. Mm. Att complication som man kallar det. Men dessvärre så kan man inte göra de här som knappar. Utan ska vi säga, trycker man där så kommer den in i appen. Ja, just det. Så man, var vill, det. Man vill ju ha den. Så du kan inte aktivera en funktion, du kan gå in i appen för att göra det. Precis. Ja. Så frågan är, undrar om Android Wear, de där ju har någon. De borde ju ha, ja. Just det var jag på väg att fråga. Har ni en Android-app? Eller har den på gång? Den har vi ju, vi tänker att fokusera fullt iOS, få till alla säkerhetsbitar och bakgrundsbitar, sånt som kunden ser. Och så blir det en portning eller... Ja. För jag kan ju tänka mig på såna här, den här typen av grejer kan det nog vara ganska stora skillnader ändå. Eller ganska stora skillnader i möjligheter om inte annat. Ja, så är det. Alltså, Android har ju... Vad jag har läst och tittat, jag är inte en av andra där utvecklare, men verkligen iBeacon, blåtand och positionerings, så här, det är grejen man är med i. iBeacon, än så länge överlägset, eller beacon-tekniken, överlägset iOS. Men nu har ju, vad heter Googles egna nu? Nu har jag ju tappat det, så de släppte... Alldeles nyss på iO. Ja, det var ju flera stycken olika grejer, var det inte det? Men de släppte en egen standard som var mycket mer rolig. Var det den som var, alltså den där lite större internet och things-standarden? Eller? Ja, det var flera olika, va? Ja, men... Alltså, det var ingen som var lite nedskalat Android. De släppte ju en Wave, hette ju en grej. Ja, precis. Men det var standarden eller något? Ja, lite det var standarden. Ja. Och så var det ju ett litet OS. Ja. Men så var det ju iBeacon Competitor. Ja, okej. Okay, ja. Det var lite mer roliga saker. Ja, kan tänka mig att det finns fler grejer man kan göra på. Ja, precis. Så jag tror att nu när Marshmallow kommer på Android så då blir det nog riktigt spännande att kolla vad iBeacon är också. Eller Googles iBeacon. Ja, sen hade de där mystiska... Vad heter det? Heter det bara Here eller någonting? Jag hörde om det på någon podcast som intervjuades som hade jobbat med det. Det var ju så här... på något sätt handlade det om så här kortdistanskommunikation mellan prylar. De kunde göra såna här konstiga grejer som att typ få kontakt mellan två grejer med ljud och sådär. Ja, just det. Nu ringer en klocka. Det var faktiskt så, jag var på en startup-mässa. Det var en som gjorde en app för att skicka lokalt mäss då helt enkelt. Ganska kort. Ja. Och så låg jag på en hög frekvens som kunde skicka då. Ja, just det. Det var ju sådana grejer. Och det var bra för att det gick aldrig utanför väggar och sånt där. Ja, precis. Ja. Men det var lite häftigt här. Men var det ungefär som det är den... Jag tror att det var något åt det hållet, att det var sånt de kunde ha det till. Alltså, nu om jag kommer in i ditt rum så, och du har en Chromecast, så kan jag liksom få tillgång till den från min telefon utan att behöva göra någon synk. Och eftersom det är ljud och liksom, de frekvenserna, så kan jag inte stå ute i trädgården och störa dig och sånt där. Ja, just det. Får de en ganska Google Now då helt enkelt? Där kan man få lite... Ja, det måste väl vara en massa sådana varianter. Koppla på Google Now, men nu befinner du verkligen här. Ja.
Ja, precis. Och jag tror att de tänkte på det som ett så här komplement till alla andra varianter. För att liksom ha ett sätt till att snabbkoppla enkelt på väldigt korta avstånd. Så det lät lite spännande. Man vet aldrig med Google. De gör så många olika grejer hela tiden. Vad tror du om deras nya router? Ja, jag vet inte riktigt än. Okay. Men jag antar att den har sån teknik i sig också. För att jag tror att den är en grej av att den hade högtalare i sig och så. Högtalare och micka. Ja. Och så tänker man, ska den stå i en skrubb? Nej. Troligtvis inte när de designat den. Nej, precis. De sa ju att den är gjord för att stå framme sådär. Ja. Synas och höras. Ja, alltså, jag vet inte. Alltså, det känns ju som de har byggt in rätt mycket teknik i den. Mm. Som de kommer att liksom göra fräcka saker med. Mm. Ja, precis. Men, det är väl så att lite framtidssäker, det kan vara bra att ha en högtalare. Ja, men lite så. Ja, men precis, som med de helgrejerna. Så, ja, det skulle kunna bli spännande. Mm. Sen är det inte sådär självklart att man vill köpa en router på just Google, men nej, lite sådär. Den skulle kanske ha legat i något annat sådär företag under Alphabet. Ja. Ganska tydligt avskild. Nej, men verkligen, alltså, sen ska det verkligen vara såhär skymd ifrån Alphabet såhär. Ja. För när man tänker såhär, Google, okej, deras business är ju typ att veta vad du gör. Ja, men visst. Lite så, Google, ja, Nest, det blir termostat, lite kameraövervakning där på Dropcam. Ja. Och så sen lite ljud och router där, så nu vet man snart allt. Ja, men det är ju det, det känns lite jobbigt. Och samtidigt så är det ju, man kan ju se en linje där man vill ha det, för att här står den här grejen som har kontakt med alla mina Google-saker och jag kan prata med den. Ja, och så kan den säga till att nu har du ett möte om 15 minuter och så vet den trafiken och... Det kan bli extremt fräckt också, men... Ja, alltså, jag kan ju säga så här. Jag gillar ju riktad reklam, för att då får du sånt som jag är intresserad av. Ja, men det är så. Det är lite jobbigt, men det är så mycket bättre än alternativet. Ja, nej, men då slipper man få de här läppstift och de här. Men nu finns det smink och sånt där. Ja. Det är bara så här, pryl. Ja. Sen tycker jag det är kul när man känner att det slår så där, liksom... Det är verkligen off by one, exakt... För att jag får reklam hela tiden för hotellet som jag just bokade på. Ja. ni är ju verkligen där, fast samtidigt... Ni skulle vara med att jag tyckte köp också, eller boka. Ja, men exakt. Ja. Erbjud mig något nära hotellet, kanske. Men precis, någonting restaurang eller något sånt. Ja, just det. Det kommer säkert. Ja, precis. Nej, men vi har lite tänkt här med våran produkt också. Vi vill ju ungefär, om man ska tänka om hur Google vill... tillföra funktionalitet. Vi kommer ju överspesa den nya hårdvaran. Och kommer göra det. Vi har riktigt fräcka saker som vi helt enkelt ska höra om kunder efterfrågar. Ja. Och då har vi det i baktanken att den här hårdvaran, den kommer kunna göra det. Nu är det mjukvara som ska på plats. Ja, men det är som WatchOS 2. Ja, men, om folk vill ha det så kan vi släppa en uppdatering som gör flera av de här sakerna. Alltså, WatchOS känns ju inte färdigt. Det var nej, du måste släppa någonting snabbt. Och så WatchOS 2 kommer där. Jag tror att WatchOS 3 kommer helt enkelt där blir det ju sådana saker som kundefterfrågar eller sånt. Folk är liksom inte med i svängarna, kan man tänka. Nej, jag tänker typ den här knappen här som är i sidan som ser ut som låsknappen. Ja, just det, den som bara gör den som så här, öppnar och vänder. Det har aldrig använt. Nej, det har jag inte hört många andra heller. Men däremot så kan du ju nu lägga till vänner ifrån klockan. Det är stort. Det är stort. Är det den man dubbelklickar om man har, om man är så här civiliserat land med Apple Pay? Ja, det är ju en bra fråga. Det är fram att det är något sånt. Det är det som folk har någonsin använt en knappen till. Aha, för den är så här att man kommer nära båda så blir det en print screen. Ja, det är så det funkar, ja. Ja. Och det blir lite print screens då. Precis. Just det, det som du hörde av dig med från början var ju en annan sån här fräck liten. Det var ju faktiskt ett utvecklingsbord som vi började med och fick samarbete med det företaget. Ja, vad hette företaget nu då? De heter Punch Through Design. Så var det. Och det som är, vi tog ju deras Arduino-baserade kort. Det var ju bara en inkörsport till deras blåtandschip. Och deras konsulttjänster Men det tog ganska bra sving och den används ganska flitigt bort i San Francisco när de prototypar helt enkelt. Men så går man ifrån den sen. Ja, men det är sådana naturliga steg. Ja, men riktigt häftigt med den nya när du får en range upp till 250. Den såg ju jättespännande, jag läste igenom det. Mm.
Men det heter BeanPlus, var det så? BeanPlus, ja. Och den som vi använder i våra prototyper mm. som, ja, som vi går ifrån, den heter Bean. Mm. Och riktigt trevlig, snabb att komma igång med. Mm. Verkligen, så vill man bygga något så här internet och finnsbolag så, eller prototyp eller vad som helst, eller bara göra någonting, mm. så rekommenderar jag den varmt. Ja, och vad är det på den första Bean? Yeah. Den första är vanlig klassisk Arduino. Mm. Ingen USB-port för att mm. Du kan programmera den från din iPhone eller från... Ja, det såg ju häftigt ut. Ja, men allt sånt. Så du kan kolla allting på telefonen och bara mm. skicka över eller iPaden. Ja. Eller som på datorn är lite mer händigt. Ja, ibland är det skönt på tangentbordet får man, ja. Man säga. Men så är det en liten prototyp-area där så att mm. du kan sätta en liten högtalare som du får med, eller en buzzer. Mm. Det finns en LED på så här RGB-led och en axelometer så mm. det finns lite och en termometer ja. Så att du kan göra lite häftiga saker redan från början där och så batteri strömförhållet ja. Ja. Men den nya var ju mycket mer alltså häftigare ja. Just rangen. Ännu lättare att plugga in externa sensorer för att den har sån här... Ja, just det. Var till och med en del av de här kickstarter-nivåer som var med extra sensorer. Precis, ja. Precis. Så att det är ju helt enkelt att de slank in där och bara skulle... Ja, men här, testa vårt utvecklingskort liksom. Ja. Just se att vårat Rotan-chip är ja. Bra. Sen blev det en liten community runt det. Ja, det är häftigt. Ja, så jag vet att... Jag tror det är Highway One som är en hårdvaruaccelerator som helt enkelt, ja, men vi tar in hårdvarustartups och så. Ja, vi förespråkar lite att använda den då, ja. För att snabbt komma fram till ja. Någonting. Var det bara BeanPlus som hade inbyggt batteri? Nej, bilen hade knappcellsbatteri. Ja, för det var ju jättekul också. Jag hade tänkt på att ja, men det vill man ju ha. Ja, det är ju fantastiskt. Jag har den lite grann såhär. Så om man inte körde för hårda, för jobbiga grejer så behövde man ladda batteriet en gång i halvåret. Så. Ja, men precis. Oh, den här är liten och fin kan vi säga. Ja. Just det, knappcellsbatteriplats. Som stod liksom två knappcellsbatterier i yta då, så ja. Lite högt på det. Just det, så det här är Bean. Det här är Bean, ja. Och Beanplats var lite större, va? Ja, det var väl inte lika skrymmande ändamål utan det var väl... Nej. Men det var lite häftiga saker där att du MIDI och HID och att ja, du kan relaya pushnotiser från bara iOS då. Mm. Att du kan ju göra en app som inte visar en pushnotis på skärmen utan visar den på något sätt genom att ja, göra någonting det, i verkligheten. Ja. Visa en flagga. Det är häftigt. Ett servo som snurrar upp en Facebook-flagga. Sådana gillatummar. Ja, gillatummar. Nej, eller gång. Det är både häftigt och inte. Ja, precis. Nej, så varmt rekommenderar ja. Den här, vad ska man säga, det lilla communityt och sånt som har börjat byggas bakom det. Ja, när kom den första? Var det då när ni började? Eller var den det första kanske kom för 1,5 år sedan eller någonting sånt. Mm. Sen början 2014. Ja, mm. precis. Och det känns som att allting bara följer, alltså tajmingen med att det kom ett smidlåtanschip. Ja. Vi bara tittar, det finns det någonting. Ja. Ja, då var det några som crowdsourcade den här. Ja. Och de gjorde det på den hemsidan. Ja. Tog några sådana helt okej SDK i början. Och sen med iOS 8 så blev iBeacon grymt. Ja, så, det verkar som att det har hänt väldigt mycket under året ni har hållit på som ja, intensivast med det. Så det blev riktigt sån här, ja. Bra timing. Känner att man ligger rätt i tiden, va? Ja, precis. Så, ja, men det är väldigt spännande med så här location-aware appar helt enkelt. Vad man kan göra ja. I bakgrunden. Drar ju typ ingen ström med att ha igång blåtanden. Och så köra en liten programkod nej. När man kommer nära. Nej, just det, så kan du göra sådana här notiser. Notiser. Olika varianter. Öppna ifrån en notis i appen. Eller... Ja, det var ju jättesnyggt. Ja. Swipe och så välja öppna. Ja. Öppna appar är ju... Ja, det känns lite förlegat. Ja, lite så. Och en app i bakgrunden, nej. Nej, nu är det från notiser. Ja, precis. Men är det stor skillnad? Eller kanske inte har koll på, men är det stor skillnad vad man kan göra med notiser och hur det funkar på Android?
Jag misstänker att du kan göra mycket mer saker. Säg, när man kommer nära en dörr eller någonting, då har man en viss tid på sig att göra någonting. Och nu pratar vi ju iOS. iOS, ja. Men jag kan tänka mig att du kan göra saker för evigt på Android. Om du vill, ja. Jag misstänker det. Och ha en tjänst som alltid ligger och snurrar i bakgrunden. Ja, just det. Sådana grejer. Så du, jag tror man kan göra lite häftigare saker på Android. Men frågan är ju batterisnålt och hur okej det är för användaren i slutändan. Så. Och hur lika det funkar mellan olika hårdvaror och sånt. Det är väl inte helt självklart heller kanske? Nej, precis. Eftersom förhoppningsvis så kommer ju Windows Phone också. Den är ju blåtanden bedrövlig nu. Och hoppas att den kommer i fatt också. Ja. Och att få till en hårdvara som funkar bra mellan allting här, det kan bli en utmaning. Ja. Om nu Windows Phone tar fart. Men, ja, det vore kul om det gjorde det. Ja, Windows 10 har ju ändå det är ju ett steg. Ja, det är ingen som har skrivit något dåligt om det. Det brukar ju folk göra ganska glatt. Om man har gör något som är det minsta, inte perfekt. Ja, när man jag slängde ut Windows för ett tag, sedan och gick över till OS X. Ja. Men Windows 10 är spännande. Ja, men så det är alltid lite kul att testa Windows. Jag gör ju mest bara i virtuella maskiner, så det är ju så här dålig miljö. Men det är alltid roligt att se vad som händer, och det händer ganska mycket. Ja. Nej men det här som man så här svor över och fick en att lämna, det var att jag skulle hjälpa en kompis att uppdatera från Windows 8 till Windows 10. Så bara, men det är ju bara att köra Windows Update. Mm. Ja, men det står att man ska vara systemadministratör, det funkar inte. Ja. Okej, jag har suttit vid Windows på ett tag, men jag bara, just det är ju liksom baggis. Jag bara, men då kan vi i alla fall ta en vända Dota samtidigt. Och så kan vi uppdatera. Alla rinner något på det. Ja, precis. Ja, men då kan vi gamea lite samtidigt. Ja. Men han var systemadministratör, fick inte använda Windows Update för att det fick bara systemadministratören göra. Okay. Men jag är administratör. Så vi tror inte på det. Nej, precis. Vi tror inte på det. Så att, det är nog ominstallation på den här maskinen. Ja, sådana saker. Ja, men det är så jobbigt. Mm. Det känns, för jag använder ju nästan inte Windows alls och har inte gjort på ganska länge, men det känns som så här, vänner jag har på Twitter som är Windows-utvecklare och sådär, det är lite för ofta för att det ska vara kul som det säger, nu dog min dator igen. Ja. Så här, jag ska installera dem. Sen vet jag inte vad de liksom utvecklar. Det kan ju vara så att det grejer de bygger eller har sönder Windows då. Men ändå så här, det är lite för ofta så för att det ska kännas riktigt roligt. De är inne på suspekta sidor för ofta. Jag vet ju inte. Nej, men alltså, jag tror säkert att vissa av dem gör ganska lågnivå saker. Så här, det går ju säkert lätt att sönder en dator med fel. Absolut, absolut. Nej, men jag hoppas att de får till det här ekosystemet som jag har kärat ner mig i på, som Apple gör. Ta kort på telefonen, hamna på iPaden och klockan om man vill och i datorn. Ja, men visst. Oftast funkar det väldigt bra rakt igenom. Ja, men det funkar bra. Jag har ju det nya OS X El Capitan och då kändes det som att datorn fick nytt liv. Alltså, kort flytt på. Det kändes, jag köpte ju Retina, 13-tums Retina där. Ja. Och ja, men den allra första, och då kändes det som att men det flyter väl på okej. Mm. Men nu var det så alla fönster och allting. Det är mysigt. Har jag en ny dator? Det är skönt. Ja, det är riktigt härligt. Riktigt. Ja, jag har det på min gamla MacBook Air också. Det känns som att det funkar väldigt bra där också. Mm. Men nu har jag ju bytt till en Retina skärm, så jag har ju väldigt svårt att titta på den. Har du köpt 12? Ja, jag har 12. Mm. Hur funkar den med en port? Nej, jag har bara plugat in strömmen så länge. Så jag beställt den här, eller backat en KD-port på Kickstarter. Ja. För det känns som att, för det kommer fram till, det är ungefär det som jag skulle vilja ha. Om den funkar bra så är det perfekt. För det är ju två USB-C-portar. Ja. Alltså du kan ha strömmen i en grej till. Sen är det en mini-display-port. Och sen är det en vanlig USB-port. Någonting som förvånade mig var att, eller är, att det inte har kommit en tredjeparts med en, helt enkelt, en tredjeparts landare. Med en USB-C. Ja, eller har det kommit? Jag har inte sett. Nej, men jag har sett några sådana enstaka. Det känns som jag bara sett på Amazon typ. Och sen finns det några fler Kickstarter-projekt som är lite större dockor och sånt. Ja. Men så tycker jag det är konstigt också. För Apple har gjort typ en adapter med
Ja, det är väl inte så mycket USB-C på den heller. Men det känns som att det är typ en USB-C, en USB och sen en HDMI. En HDMI, ja. Alltså varför, ja. Varför just HDMI? Alltså, jag har ju jättestora förändringar. Precis med när Thunderbolt 3 gör kör med USB-standarden också. Så nu börjar det hända saker. Ja, nu kan det bli hur fint som helst. Alltså, jag hoppas ju verkligen på att USB-C överallt. Mm. Men strömkabel till tvn liksom. Nej, det är ju tvn drar ingenting. Nej, nu, nej, det är USB-sladd liksom. Ja, sånt, det kan bli hur bra som helst. Ja, vägguttagen börjar bli med så här någon USB-C uttag samtidigt. Vad lite plats det tar. Precis. Nej, men så det hoppas jag verkligen på. Men, men varför bara en port? Varför inte ta det så mycket plats med två? Man vet ju inte. Ladda samtidigt och en skärm. Ja, det hade känts bra. Det kan man... Ja, nej, men precis. Så jag hoppas på nästa retna. Bara USB-C, men i alla fall två USB-C. Det känns som eller Thunderbolt 3. Ja, men visst. Då kan det vara bara Thunderbolt 3-portar. Ja, typ. Precis. Ja, det är ju hur fint som helst. Ja, det hade varit något riktigt häftigt. Mm. Men ja, vi får se vart det leder. Mm. Ja, min plan är att vänta på den porten när den levereras. Och sen, om den funkar bra så börjar jag kolla vad det finns för 4K-skärmar i världen som jag kan tänka sig. För det är, att de inte har släppt en 4K-skärm än. Ja, det är också lite konstigt. Ja, det hade ju varit läckert. USB-C rätt in, landar väl och skulle kunna driva skärmen samtidigt. Och så har du en hub där med... Ja, men precis. En uppdaterad Thunderbolt-skärm. Ja. Men det kan ju... Ja. Med lite tur så borde de väl kunna börja gå över till USB-C på lite fler datorer nu. Då borde de kunna släppa en skärm samtidigt. Ja, men de kör ju väl Googles nya, eller det är jättemånga som kör. Ja, just det. Äntligen en universell port. Ja. Frågan är när Apple släpper sin Lightning. Den kommer aldrig hända. Ja, nej, men alltså, det borde ju passa med en USB-C-kontakt i den änden också. Va? Det borde få plats i alla fall. Borde få plats, ja, precis. Borde få plats. Ja. Nej, men det händer mycket. Just nu när Intel också har börjat anamma att med externa grafikkort via Thunderbolt 3. Jaha, den har ingen koll på. Nej, så det är riktigt häftigt att vara nu på IDF 15-mässan och deras utvecklingsmässa. Var där förra året. Mm. Var väldigt trevligt. Och man fick en present då, att man fick såna här smarta hörlurar hemskickade, såna här som mäter puls och sånt. Hörlurar som mäter puls? Ja, precis. Det var nytt. Ja, så det funkar jättebra att mäta puls, men det rör vid ljud. Och sen kom klockan så bara, yes! Ja, det är inte det så här självklara grejen att lägga till hörlurar just puls. Nej, precis. Men det då, de visar ju driva ett lite diskret grafikkort på så här, vad var det, 85 watt eller någonting, driver från porten och så driver sen en skärm i ändan då. Så det blir både ström och helt enkelt digital kommunikation och så sen en extern då, ett, jag vet inte vad då, kanske något på 200 watt som driver riktigt, så att alltså, kan du tänka dig när det blir säg nästa generation av MacBooken och ja, men processorn är helt okej, men att bara kunna driva riktigt häftiga spel. Ja, men visst. Plugga in. Ja, visst. Det blir coolt. Och så sen ett VESA-fäste med något grafikkort i fäst på baksidan. Ja, bara plugga in det. Plugga in och så sen har du någon sån här USB-hub eller någon hub i skärmen. Allting i skärmen. En kontakt. Ja. Mm. Det kan bli fint. Så långt bandbredd den räcker. Ja, 40 gigabit. Ja. Det ska ju räcka en stund i alla fall. Det ska räcka en stund. Någon kommer ju bygga något direkt som behöver mer. Det förstår man ju. Ja, det kommer komma en grej som liksom kräver två sådana kontakter. Det förstår man ju. Men så är det alltid. Nej, men så det är riktigt häftigt. Där finns en del sketch neighborhood i San Francisco, kan man säga. Ja, vi var på VVDC 2011. Vårt hotell visade sig precis på gränsen till Tenderloin. En gång när vi var på väg tillbaka i hotellet så blev vi varnade av en tiggare. Det är en uteliggare. Det känns okej, det här är inte bra. Det var ju så här, vi tänkte så här, nu åker vi till San Francisco, kanon, vi ska vara där 2 veckor. Ja. De bor lite billigare. Ja. Oakland, där Airbnb. Där fick vi ett helt gammalt industrilokal som var inrett. Wow. Bara,
hur coolt som helst. Ganska billigt. Kolla på hur lång tid det tar att köra in till stan. 10 minuter. Ja, det här är ju lugnt. Ja, det är perfekt. Ja, ja, 10 minuter när det inte var en bil på vägen. Men 10 minuter så här, när man verkligen ville tillbaka. Ja, det var det som var... Ja, så då fick man ju ta tunnelbanan istället. Ja. Fick man låna cyklar, fick vi där. Ja, givetvis så låste vi inte fast alla däck. Eller hjul, så att det blir ju snott. Så kom man där, hade varit på TechCrunch Disrupt. Kom man där med en skjorta, laptop på sån här, mitt i natten. Och så stod det bara... Hey man, where's your wheel? Så här, så när man kom släpandes med cykeln. Det var inte... Nej, det var så här, det passar inte in här. Så då var det så här... vi byter ställe. Och då bytte vi ställe. Från 200 kvadrat till 12 kvadrat. Ja. 4 killar. Ja. En säng. Det var några... tjejer från Taiwan som hade flyttat dit, som hade köpt ett hus. De körde sitt startup där, hyrde ut ett rum, hyrde ut ett rum till. Där var en annan asiatisk familj som bodde, och vi då, i ett litet hem. Det passade väl inte heller in eftersom polisen stannade oss. Så när vi kom där med vår hyrbil, och så bara, alltså killar, bara, ni kan ju ge oss en match i alla fall. Det är bara, vadå? Så här, nej men ni är ju... Ni passar inte in här, ni är ju här för att köpa knark liksom. No, we are from Sweden, you know. We are a startup with the tech industry, yes. Så, och då var det lugnt liksom. Men de stannade direkt första polisen. Så genomskinligt. Ja, så genomskinligt då. Och så bara, men vi flyttar precis hit från Oakland och bor här va. Yeah, this is San Francisco's version of Oakland. Så bara, gå inte ur bilen, lås, ni blir rånade direkt. Okej. Ja, frågan i början var just det. Det var vad man fick lära sig. Ja, det var ju hur bygger man en produkt som folk vill ha och inte en produkt som vi själva tror att kunden vill ha. Och det var det som genomsyrade allting då, och hur man skulle gå tillväga. Och det var ju det som jag kanske nämnde i början där. Gå ut och fråga kunden direkt. Och så fejka att du har en produkt. Gå ut och säga, ja men vi har den här produkten. Vad skulle du kunna tänka dig att betala för den? Du har inte byggt den. Nej, så, men kanske du går dit och beskriver den. Ja, eller gjort en mock-up med några print screens. Byggt upp någonting i Sketch och kör det helt enkelt på telefonen. Och där kan jag rekommendera en produkt, Marvel. Jättefin webbtjänst som du med en app och allting för att testa med print screens, bygga upp en mock-up, en app helt enkelt och se hur folk beter sig. Och den har ju kommit till klockan också, finns det i Android och webb helt enkelt. Och någonting som är riktigt häftigt är att du kan lägga in det på en hemsida så att folk kan klicka dem i musen och testa appen där. Ja, du kan verkligen ha den överallt. Så. Precis, och så samlar du statistik och används den och så. Lyssna väldigt mycket och släng ut en produkt. En helt värdelös produkt. Och så tar reda på vad som är fel med den. Ja, men exakt. Folk brukar ju säga ganska tydligt. Ja, eller de säger vad de inte tycker är bra i alla fall. De kanske inte säger vad man borde göra egentligen. Nej, precis. Och så vad man ska se upp för helt enkelt och hur man kommer vidare. Det var allting så här, okej, nu ska vi söka kapital. Hur går man tillväga? Ja, men sådana grejer. Sådana här hel egen värld. Jag har ingen aning. Liksom. Vi har inte hållit på med business någon av oss. Det enda vi har gjort är köpt grejer. Det är sådana här business. Ja, men exakt. men då fanns det, det finns ju väldigt mycket som man inte visste om. Här i Västra Götalandsregionen har till exempel innovationslån och sånt och pengar som de lånar ut eller helt enkelt bara kan ge bidrag. Så Västra Götalandsregionen gör det och det är nog den enda regionen som gör det. Det finns inte i Stockholm eller någon annanstans. Det borde de ju marknadsföra lite mer. Det känns som en ganska så här bra grej. Precis. Så vi fick då en summa pengar från Chalmers Innovation. Och den kunde vi dubbla genom att gå till dem då. Klart värt på Sverige. Ja, och då kunde vi börja jobba lite. Finns det Almi, en annan grej som man kan söka då, mjukt lån. Det är helt enkelt, vi har en idé, gjort en affärsplan som ser ut att kunna generera pengar.
ja, men den här ser ju härlig ut. Mm. Ni kan få låna ungefär så här mycket i mjukt lån. Mm. Det är så här att säga att du kan låna 500 000 och du blir återbetalningsskyldig direkt och så blir det lite högre ränta på det än vanligt lån. Men alltså, går det inte vägen så stryks det. Aha. Så man kan chansa lite där. Och sen så har vi även Vinnova som är statligt. Mm. De har ju hört om någon gång ibland sådär. Ja, som är bidrag. Och där fick vi då 500 000 i bidrag från dem för att ta prototyp till produkt. Ja. Så att det är de pengarna som vi har väldigt gott. Ja. Alltså, nu kan vi satsa mer på produkten istället för att gå konsulterna och ströda dem någonstans för att finansiera oss själva. Ja. Så det är riktigt häftigt. Hur lång tid tog det alltså från att ni fick reda på att de här grejerna fanns till liksom via ansökning till att få pengar eller inte få pengar? Alltså, Västra Götalandsregionen gick ganska fort och det fick man hjälp med här. Ja. Och sen Almi ganska fort också. Men det är fruktansvärt mycket att fylla i. Man får vara väldigt bra på att skriva. Ja. Med det. För att vi har ju sett några som har en ganska bra idé. Mm. Men de kan inte skriva för 5 öre. Nej. Och då kan de inte förmedla vad de har då. Så. Nej, det gör nog väldigt mycket. Ja, och då går det i stöpet och man kan inte uppfylla sin dröm helt enkelt. Vår dröm är att helt enkelt ha våra, alltså arbeta med saker vi tycker är kul. Ja. Teknik som är kul, som är i framkant. Och kan vi få betalt för det? Ja, det är ju härligt. Precis. Så att får vi snurr på det här och får in lite mer pengar, då är vår dröm redan uppfylld. Ja, då är allting är redan plus. Liksom. Ja, det är bara. Då har man verkligen rätt. Jaha, kan man göra en utdelning här på... Kan man köpa en bil på så här... ha en tjänstebil? Ja, då blir det riktigt häftigt. Så. Ja. Nej, rekommendera att testa någonting vid sidan av och bara prova liksom. Ja. Vi vill ju prova innan vi blir för gamla. Vi är ju 29 och 30 är vi då helt enkelt. Så vi tänker, innan man börjar binda upp sig för mycket så vi testar. Ja. Vi testar ju. Ja, det funkar bra så här långt. Ja, det gör det. Men hur lång tid tog du med typ Vinnova och sådär? Var det... Ja, där, ansökan tog jag är den som har skrivit. Då tog en vecka för mig att skriva den. Ja. Och då bollade vi lite med en kompis som sitter på SP. Mm. Det heter inte Sveriges provningsanstalt längre. Eller det heter någonting annat. Ja. Men har behållit SP. Ja. Jättebra att bolla med att trycka lite mer på det här. Ja. Och jag tror att går man dit och frågar så kanske de hjälper gratis. För att de skriver sådana saker hela tiden. Ja. Och ansöker pengar till forskningsprojekt och sånt. Ja, men det är sådana grejer som folk inte tänker på att göra heller. Att man kan ju faktiskt gå och fråga dem bara. Ja, de är ju människor de också. Precis. Det är kul att någon är intresserad. Ja, och det är en helt annan värld att det finns sådana här bidrag eller lån och sånt man kan få tag i. Ja, så. Men man utgår lite grann från att nej, men det finns nog inte, eller det är nog inte för oss. Eller så här. Nej. De är lite efter något annat. Så vi har ju levt nu i ett år utan att ta in riskkapital, förutom med ett konvertibelt lån då, som är helt enkelt från Chalmers Innovation. De säger, vi investerar det här om ett tag mot en rabatt på x antal procent. Ja. Så, och då behöver man inte hålla på med sådana här investeringsavtal. Det känns som att det är rätt skönt att kunna skjuta på den biten. Ja, precis, speciellt man inte har någon aning om vad man egentligen... Nej, men exakt. Så här, vad man håller på med. Ja, men precis. Ju mer man kan lista ut en sak i taget, desto skönare blir det. Ja. Nej, men det var ju så. Det var första halvåret så testade vi saker. Och den här produkten har gått från ett visst håll till ett annat håll till nu en inriktning som vi nu känner oss bekväma med, jag tror, och kan fortsätta arbeta. Ja, det verkar funka ganska bra i praktiken också. Ja, faktiskt ser den användas. Ja, och det är riktigt roligt och så här, som du säger, statistik och se så här, hur många öppningar var det idag på den här testanläggningen. Ja, just det, bara vem är våran pro-user? Ja, just det. Så det är riktigt roligt att se. Och helt enkelt gå och följa upp då. Hur tyckte du om den? Och det finns så mycket tjänster som man kan göra. Vi använder en riktigt fräck tjänst som heter Mixpanel. Mm. Så man kan följa användares beteende och även så här, skicka en survey till dem. Alltså så här, på
Vad tycker du om tjänsten? Snabbt bara få dit det istället för att man själv ska knacka det och allting sånt. Så det finns mycket tjänster där ute man kan använda. Backend-lösningar och för att få igång allt från push till en stabil backend-lösning. Ja. Med en inloggningsbit som är, den är supersäker direkt. Slipper man oroa sig för det, och den kommer alltid vara up to date. Ja. Det är ju deras grej då. Affärsmodell och vi är ju inte intresserade av att göra egentligen inloggningen säkert som möjligt. Och vi vill vara så bra som möjligt och släppa in folk. Ja, men exakt. Alltså ungefär hur funkar det för en, alltså jag som jobbar någonstans på ett kontor som har sån här inpassering, jag laddar ner appen antar jag. Ja. Och sen så som det är nu då, våran produkt version 0.1 kanske man ska säga, så har vi då installerat de här, en puck för varje dörr så att vi styr dörrarna och med iBeacon känner av vilken dörr måste den är. När den är installerad så skapar vi ett domän i backend-lösningen, gör någon som administratör, receptionisten, ja, just det. Och då sitter hon i ett webbgränssnitt eller han och bara delar ut på webb e-mailen, vad har du för e-mail? Ja, jonas@marykey.co skriver in det, vilka accesser ska man ha? Och sen får du i din ände då ett autogenererat mail med inloggningsuppgifter, och när du loggar in så har du din access helt enkelt. Så du klickar på en länk i mailet som går in i appen typ? Precis, så, och när du väl är registrerad user och du har appen, om du ska in någon annanstans som har detta då, så samlas allting i en och samma app. Så att det blir som en digital nyckel. Ja, just det. Så att då behöver du aldrig komma till det här läget att jag laddar ner appen och så kommer jag så här, logga in formuläret och liksom. Nej, precis. Och sen det finns ju några finurliga lösningar där man skulle kunna göra en temporär access utan att ladda ner en app. Inte lika säkert. Nej, det kan jag inte tänka mig. Så det är ju frågan vad man gör där och om så kunder efterfrågar. Ja, men exakt. Vår vision är att vi är hubben, plattformen. Vi skulle kunna vara en dellösning i någon annan. Ja, men absolut. Vi använder en backend-lösning och skriver våran kod. Men servrarna har ju inte vi liksom någon form. Nej, men visst, ni kan vara känt mitt i också. Vi kan vara känt mitt i och helt enkelt använda till att släppa in folk. Ja. Så om någon vill bygga något tvättstugebokningsapp-program med någon cool feature där man kan lägga upp bilder på sin tvätt. Ja. Så kan vi alla släppa in folk. Ja, men exakt. Då har man behörighet i liksom, tjänsten kring appen och sånt där också. Man vet att man använder den behörig. Ja, precis. Och då slipper man göra det för att vi vill ju bygga egentligen den sociala delningstjänsten för tvätt. Alltså om man gör det så här. Ja, exakt. Vi har Instawash. Just det, ännu bättre. Sen timelapse på hur tvätten snurrar. Ja. Ja, precis. Och då var det vi som släppte in det här. Ja. Exakt. Powered by Parakeet. Instawash. Det är ju schysst. Ja, tror inte det är någon som har gjort en sån. Så att är det någon som vill testa en sån grej så är det ju fritt fram. Ja, det är bara att höra av sig. Precis, det är bara att höra av sig om man vill bli beta-användare för vår plattform och helt enkelt göra den här fotoledningstjänsten för tvätt. Ja, exakt. Men det känns som att det blir ju väldigt häftigt när man liksom kan börja tänka in hårdvara på det här sättet i mjukvaruidéer. Ja, det blir ju verkligen bokstavligt en helt annan värld av saker man kan göra. Ja, men vi blir ju då en access service. Ja, men exakt. Här, hårdvara, köp där, allting integrerat, tuta och köra. Ja. Och det är ju en vision också. Ja. Riktigt häftigt om man kommer dit. Förhoppningsvis är det inte några sån här någon lag eller så här, som sätter stopp. Det kan vara ett äventyr. Ja, vad det nu kan vara. Men det kan vara riktigt häftigt. Ja. Känns ju också som en, det kan vara en bra grej i sådana sammanhang att sälja liksom, till återförsäljare. Det kan finnas liksom lilla lagar i utkanten av fältet där som man helst slipper också. Ja, precis. Nej, men så, en startup
har ni inte ens starten. För då kan man hitta på riktigt roliga saker och snabba loopar och så. När vi jobbade som konsulter så hade vi ju en spes som man skriver för flera år sedan. Alltså bara, det här ska ni göra. Mm. Och hade man någon check i det så... ett smart idé. Den här lägger vi på to-do-listan och kikar på en två år. Ja, men exakt. Så här, men kan vi inte testa den nu då? Nej, nej. Men det hade ju gjort det här som vi utvecklar just nu bättre. Ja, visst. Ja, nej. Det som är skönt att jobba med produkter. Ja. Så här, så, det här vore ju så mycket bättre. Ja, men då gör vi det. Ja, nej, men verkligen. Alltså, man, nu jobbar man ju ännu mer än vad man gjorde. Men det är så jäkla roligt. Ja, det är klart. Jag rekommenderar verkligen. Och speciellt då, antingen lyssnarna till kodsnack är de kan ju knappa kod. Eller, ja, det känns så. Ja, precis. Så gör någonting riktigt häftigt och ha tanken så här att kolla vad andra folk vill ha, inte bara vad du själv vill utveckla. Mm. Och helt enkelt, alltså, du kan ju testa en idé och ta död på den jättesnabbt. Och så, någonting som vi lärde oss var att vi hade ju egentligen kunnat jobba kvar lite längre och testa idéer och sånt ännu längre. Ja. På så vis spara pengar. Men det var en lärdom i sig. Ja, ja, men det kan jag tänka mig. Alltså, det blir mera fokuserat också. Det är ju värt något i sig absolut, också. Absolut. Så att vi ångrar ingenting vi inte har, eller vi har gjort. Men däremot så är det viktigt att reflektera bakåt. Vad gjorde vi för fel? Mm. Så... ja, vi har fått in till exempel hur vi ska arbeta. Det tror vi aldrig skulle komma på tapeten liksom, att styra upp det. Nej, okay. Det var så här, nu arbetar de så här på det här viset på Volvo där vi var. Ja, men kom igen. Ja, behövs det. Behövs det verkligen. Men ja, en effektiviserad variant av det som man arbetar fram själv, det behövs. Ja, men det är det där. Så man kommer på att vi måste ändå tänka på något sätt på hur vi gör saker. Ja, och sen blir det bättre om vi följer det. Ja. Liksom när man hittar något som funkar för en själv, då brukar det gå ganska lätt också. När man någonting som man lärde sig också var att sitt inte och tryck på idén. Alltså, ut bara. Ja, just det. Alltså, om du har den här Insta-wash, om du har den liksom... skulle du vilja kunna se på andras tvätt till exempel, då har ju du tänkt ut en produkt eller någonting som den du frågar, även om han eller hon kan en utvecklare och kan göra den här, så kommer det inte bli samma Men det är ju inte det. Alltså, det är bara start. Precis, det är bara start av tvätt. Mm. Ja, men den här att släppa in och kanske bokning och ta timelapse på tvätten till exempel. Ja, men det har inte den här andra tänkt på. Nej. Så det är någonting vi har lärt oss, att sitt inte för länge på idén. Sen så kan du inte avslöja alla detaljer utan... Nej, det finns väl en balans där också kan jag tänka. Men det är alldeles väldigt att tänka att man måste vara på det, liksom, nivån att hålla helt tyst om saker tills de är liksom färdiga eller någonting. Livsfarligt att vara tyst. Det är verkligen någonting. Och gör inte allt själv. Du kan göra det första själv och sen ta in en som du litar på och kan arbeta tillsammans med. För, vi satt ju redan ihop i fyra, så det blev så. Tydligt. Det blev så. Sen hade vi turen att vi tänker rätt lika. Ja. Fast ändå inte. Och vi är inte rädda för att bli arga på varandra, för vi tar inte personligt, och det tror jag. Nej, det är skönt. De har kommit rätt långt som team. Sådär. Så det har funkat. Det funkar riktigt bra. Ja. Man kan sitta och vara helt vansinnig och så bara, nej, nu går jag hem. Nu går jag hem. Och dagen efter så var det som att ingenting hade hänt dagen innan. Och så tänkte man, det du sa igår. Det var ganska bra. Det var ganska bra. och det du sa också. Men, och så pusslar man ihop det liksom. Precis, när man har lite andas lite grann. det är ju skitbra. Man kommer dit. Så, arbeta inte helt ensam. Snacka väldigt tidigt med din idé. Gör en prototyp. Koda inte din prototyp, behöver du inte göra. Nej, just det. Så det är tips. Börja där det är lättast att få fram någonting som ser ut som man har tänkt, att se om det är det. Precis. Säg upp dig. Nej. När du har en bra idé. Nej, kanske inte. Ja, man tror på. Ja, men dra igång en start. Ja, man vågar börja dra i saker. Ja, det är så fruktande roligt. Ja. Vad utvecklar ni för miljöer och språk förresten? Vi började objektiv C
Men drog över till Swift väldigt tidigt. Ja, kul. Det är riktigt härligt. Riktigt gott språk att sitta i. Ja. Sen så blir det ju Arduino som ja, C helt enkelt. Och C++. Mm. Vi har lite Python. Mm. Vi har lite JavaScript. Vi har, ja, men det mesta som är populärt. Ja, men det blir lätt. Ja, så, men vi kunde i alla fall minst 5 språk, säkerligen mer, ja. Kanske 7. Ja. De redan från början, eller i alla fall hade kollat på det. Liksom, ja, sen man pluggade och sånt. Jo, men man kommer ju över någon slags ribba så där ganska fort, känns det. Alltså, det känns inte så konstigt att tanken att ja, men det här var ett helt annat språk. Ja, kul. Ja, mer än så här, åh nej, ett annat språk, jag förstår ingenting. Ja, när man började titta på iOS-utvecklingen så var det, vad finns det för bibliotek? Ja, exakt, vad kan man göra? Oh, hur gör folk? Ja. Hur ser det ut? Ja, men precis. Nej, men så vi kodar det mesta. Mm. Och förutom Android, det kan vi inte. Nej, än. Precis. Antingen får vi lära oss det, eller så är det någon som lyssnar på det här som kan gärna få börja arbeta tillsammans med oss under nästa år. Ja. Så kontakta. Om man är intresserad. Jag kan faktiskt göra, om ni inte har en idé men vill jobba för starten. Här på Challenge Innovation. Här letar folk med ljus och lykta efter utvecklare. Alla typer av utvecklare. Det är flera som drar igång ett företag här men inte kan utveckla. Så alltså, vill man bli typ komma in, få en del av bolaget. Alltså lite räkmacking på en startup, om man inte själv vill ta det steget men ändå ha, alltså kunna jobba snabbt. Ja, alltså, testa upplevelsen. Alltså, det finns ju flera bolag här där du skulle rent av skulle kunna få vara CTO. Mm. Hur ska vi lösa det här? Vi har ingen aning hur vi ska lösa det, men det här vill vi ha. Och att då liksom ha deras vision och kunna bygga den för att man vet hur man bygger den. Det passar ju många också. Ja, men det kan du säkert göra. Gör det. Så kom hit. Skicka ett mail till mig, jonas@parakeet.co om ni vill arbeta för någon, så kan jag förmedla det. För här är det verkligen ljus och lykta. De har ju funderat på hur ska vi kunna få utvecklare hit. Ja, men det känns ju, det är verkligen efterfrågan på utvecklare överallt. Ja, men ändå sitter de mitt emot. Ja, men precis, så här om något borde vara liksom nära till hands. Precis, men de har inte fått till det än. Så, det är nog svårt det där. Ja. Jag tänker på att utvecklare är ganska svårflörtade nu för tiden också. Ja, för att man känner hur mycket det finns överallt. Ja, verkligen. Alltså, jag kan gå ner till Spotify och börja koda, ha en grym månadslön och dricka hur mycket Red Bull jag vill gratis. Och spela flippespel. Ja, eller så kan du sitta här på 20 kvadrat och så är det ett begagnat skrivbord. Ja. Så här, och en men du får ju en del högst troligt så får man ju en liten del av bolaget också och kan se det då som en investering i sig själv. Det blir det ju. Tiden man lägger ner. Det är en del av startup, hela startup-grejen. Ja. Så det är ju svårt att hitta. Om man vill hitta någon som alltså, är lite driven själv. Lite personlighetstyp. Precis, så att ha så här, nej men, 30 000 eller 20 000 lön, det gör mig ingenting liksom. Än så länge. För jag klarar mig på 20 eller någonting. Men i framtiden ser jag att här blir det pengar. Eller, om man vill ha det eller bara vill ha utveckla frontenden på en hemsida helt själv. Du får helt öppna. Friare tyglar. Andra förutsättningar. Ja. Nu, hur många företagare sitter här? Det är en jättebra fråga. Ja. 50. Ja. Kanske. Ja. På den här våningen så har vi det har varit tidigare. Något sånt. Mm. Så vi har allt ifrån Yubik där som håller på. Där har de fått tag ganska många utvecklare. Mm. Och det är ju en fotodelningsapp. Ja. Inte för washing då, utan nej. Det är för professionella foton. Så är lite konkurrent till 500 pixels som jag känner till dem. Sen har vi några som säljer timmerstockar
Så är det en marknadsplats för er, förmedlare från Egypten till Abu Dhabi, om man nu vill det. Vi har någon som sitter med finans och, och så här har vi lite av allt möjligt på den här våningen. Ja, bra spridning. Bra spridning, ja. Precis. Crowdsourced solenergi också har vi i Afrika. Ja. Så det är... Det finns mycket idéer här. Alltså. Ja. Precis, idéer fattas aldrig. Nej, idéer fattas aldrig. Precis. Vill man implementera idéer på riktigt så vill man. Ja. Saknas inte grejer. Nej, det saknas inte grejer. Bra häng, om man nu ska säga det så. Ja. Det blir, alltså, du känner alla skitroligt. Det blir ofta after works då och då. Ja. Alltså, det känns ju som att man... Du är här på fri, du kan vara här på fritiden, ja, lika väl som att du jobbar. Ja, ja, och så det går väldigt gärna ihop, speciellt när man gillar att utveckla. Ja, men det är klart. Så, ja. Man sitter så länge man känner för. Ja, flickvännen har ringt någon och frågat vad, vad håller du hus? Ja. Så, men vad jobbar du? Ja, men den är ju 11:30, ja. Hallå eller? Så, jaha, på kvällen eller? Ja, precis. Ja, det är det. Ja, ja, så det är ju härligt. Är det. Ja. Ja, det är schysst. Jag har... testat det, om man nu, jag har ju varit ute och presenterat den här idén och så här, och har gjort en presentation, men jag tänker att jag struntar ju att öva på den för då, om jag vet ju vad det är för produkt vi vill utveckla så, och man, när man har gått och pitchat då för potentiella kunder så tänker jag övar inte in den, så kanske blir mer personlig och inte så strikt, det funkar ganska bra så, jag har också där, hittat upplägg som passar en på något sätt. Testa. Jag var inte rädd för att testa. Jag var så skraj alltså när man skulle pitcha idén för i slutet av det här Innovation Startup Camp, då var det ju en demodag. Ja. Då skulle vi pitcha för, jag tror det var 200 pers. Ja. Jag bara, då har jag aldrig stått på en scen. Nej. Ja, okej. Hur ska man göra det här? Hur ska man göra det här? Ja. Så, ja, men det gick också ganska bra. Jag körde lite den approachen och inte öva för mycket. Ja. Alltså jag var ganska här mycket. Ja, men det ska nog vara så. Ja, precis. Så det var lite kul. Ja, men när man är inte nervös innan så blir det väl inte bra heller. Nej, precis. Ja, herregud. Det var tur att man hade inte sovit så mycket i och för sig dagen innan. Nej, kan jag tro. Som tur var det ett sportdrycksföretag som var här samtidigt. som hade en riktigt fantastisk sportdryck. Det var väl typ som... koffein som fyra Red Bull i en halv liter flaska då, som blandar med pulver. Och jag var så trött innan jag skulle pitcha. Tog och sög i mig en sån. Ja, alltså, Red Bull får i inga vingar, men det här var liksom raket på ryggen och annan månad. Så jag vet inte. Tack, Vanja. Ja. Så funkar. Drev det. Ja. Funkar med det, ja. Så den pitchen gick också bra. Den gick bra. Ja. Så var inget speciellt kring pitchandet som du skulle verkligen ha ändrat på om du hade... Jag har fått intresset av att göra bra presentationer också, om man är eller personliga. Ja, men sånt är rätt kul. Ja. Jag gör det väldigt sällan också, men jag märker att jag tycker det är ganska kul att fundera på det. Ja. Och jag verkar tycka att det är roligare än många runt mig. Ja, det är såhär, så är det. Men jag skulle vilja säga det här så här. Så, ja, det kan man ju göra. Men det är ju roligt när du ska presentera någonting som är varmt av hjärtat. Ja, men det är ju det. Alltså, men ska du göra något helt annat så är det så här. Ja, något man inte är intresserad av. Så det är ju bara ett straff. Ja, precis, det är ett straff. Men lite såhär, gå runt och fundera på såhär, ja, men vad vill man ha för tråd genom det här? Liksom? Ja. Ungefär vad borde du ta vägen? Mm. Ja, det är skoj. Många spännande saker. Mm, absolut. Ja. Det verkar gå bra det här. Ja, men hittills. Ja. Får se hur det ser ut nästa år. Förhoppningsvis är det bättre. Ja. Växa teamet lite. Göra produkten grym. Mm. Få kunder att svära över någonting. Att varför är det inte så här? Ja, ja men då gör vi det så där. Ja, precis, vänta lite. Ja, nu får de nöjda det. Så, Ja. Ja, det är fräckt. Alltså, ja, hur kommer sånt att funka om ni vill rulla ut typ mjukvaruuppdatering till alla puckar? Mm, där har vi... Har en plan? Vi har en plan. Ja. Det som givetvis så är det ju over there att du kan köra det. Och via en administratörsapp.
Mm. Och så just nu så funkar det faktiskt, om du är närheten av flera, att göra det simultant. Ja, då tar det ungefär 15 sekunder att uppdatera, och så kan du rulla ut typ 8-7 stycken samtidigt. Ja. Men vi har en fräck grej på gång där, ja, som vi inte har sett innan. Nej, så den avslöjar jag inte. Nej, det gör du rätt i. Ja, så vi gör att det finns hårdvara för att stödja den här funktionen. Ja. Coolt. Och vi tror att det är den hårdvara som behövs. Ja, det har vi i alla fall liksom, teoretiskt sett. Ja, precis. Så ska det funka. Ja, ja. Det är det bara att få in det då. Men det är rätt direkt att det går att göra redan den varianten som du sa nu. Det tyckte jag, det var ju coolare än jag hade väntat mig. Ja. Att jag någon behöver gå runt med en sladd. Liksom. Ja, nej. Så nu är det flasha över en sån helt enkelt. Ja. Det är en hexfil som man helt enkelt kan skicka ut då, så att det ligger i appen, och så skickar man över den. Någon admin går runt och liksom trycker, precis, på knappen när de står lagom där. Ja, precis. Och så går det ganska fort också. Låt han riktigt roligt. Ja. Och så sen, funktioner i app och sånt, det är ju bara uppdatering. Ja, det rullar ju. Ja. Så förhoppningsvis så ska den här hårdvaran leva väldigt länge. Mm. Och så är det att, alltså det ska vara som Netflix, så att du vet, när man tog det första början så var det ganska cast. Ja. Men samma tjänst, prenumerera på det, plötsligt så är det ganska bra. Ja, men visst. Bra serier. Ja, men precis. Allting kan komma så där nästan utav att man märker det. Ja. Ett år senare så tänker man, men det är ungefär som det alltid varit. Så om någon visar det så är det så bara, hur kunde man leva så? Ja, så det är den approachen ska vi köra. Ja. En bra planering. Mm. Bra vision, kanske ska säga. Vet inte. Ja. Vi får se om någon vill gå hålla den. Ja, men precis, det var det man siktar mot så. Ja. Det är rätt viktigt. Mm. Och en bra riktning på det. Mm. Ja. Jag tror att det blir ganska bra. Ja. Det här. Runda av. Ja, det var jättekul att prata. Ja, men det är samma. Det är samma. Och lite planer. Ja, men precis lagom. Let me put it this way, Mr. Raymer. The 9000 series is the most reliable computer ever made. No 9000 computer has ever made a mistake or distorted information. We are all, by any practical definition of the words, foolproof and incapable of error.